Författaren och kritikern Christopher Landor skriver i Sikt nummer 4 om hur science fiction länge avfärdats som skräp. Trots att den ofta har visat sig ligga före oss i teknik, i etik, i klimatfrågor och i synen på mänsklighetens framtid. I sin text vänder Christopher blicken mot en av science fictions självklara portalfigurer, Isaac Asimov, den rysk-amerikanske biokemisten som blev en av 1900-talets mest inflytelserika science fiction-författare. Vad betyder Asimovs ord idag? I en tid av AI, klimatkris och utdöende resurser. Det här är Siktpodd med mig, Anders Kraft. Hej Christopher. Hej. Välkommen till Siktpodd. Tack så mycket. Vilken passande plats för ett samtal om science fiction och om böcker, om texter, eller hur? I en bokhandel? Ja, Gamla Stans bokhandel. Ja. Är det så att varför just tänker du på närheten till SF-bokhandeln då? När du tänker på ja, det kan man också tänka sig. Det ligger ju en science fiction-bokhandel längre upp i Gamla Stan här. Men det här är våran bokhandel, för det är Volantes, förlagets lilla kryp in som vi har tagit plats i. Ja. Gör du så när du kommer till bokhandlar runt om i världen att du går till science fiction-hyllan? Nu förutsätter du att det finns en science fiction-hylla för det första. Ja. Och nu förutsätter du för det andra att det inte bara är science fiction-bokhandlar jag går till. Ja. I främmande städer. Ja, det gick lite långt där. Ja. Vill du hjälpa mig? Går du till? Nej, det gör jag faktiskt inte. Det gör jag faktiskt inte. Men jag brukar väl hamna där. Men det är inte mitt första val. Jag skulle säga att om vi ska börja i helt fel ända, så skulle jag säga att jag är ganska måttligt intresserad av science fiction som genre. Av alla, alltså det rätt mycket av det mest spännande som har skrivits inom science fiction har skrivits av folk som har varit lite grann outsiders. De tre stora dystopiska böckerna från 1900-talet, om du tänker på 1984, du tänker på Eugen Samjatins Vi, fyra blir det faktiskt, du tänker på Aldous Huxleys Du sköna nya värld och den bästa av dem alla, vår egen Karin Boyes Kallocain. Så är ingen av de fyra egentligen att räkna som science fiction-författare. Så det är... Men ändå nämner du dem i sammanhanget? Ja, för att det är ju definitionsmässigt science fiction. Men det är en genre som har liksom uppfinningsrikedomen som är en del i sin definition. Att det blir inte science fiction om du inte hittar på någonting nytt. Om du tittar på en ny framtid åt oss, en ny teknisk utveckling eller en ny föreställning om vart mänskligheten är på väg eller någonting sånt. Men då pratar om science fiction som genre. Varför finns det inte alltid en hylla för den? Och då funderar jag mer på det i något slags filosofiskt perspektiv. Varför har den så låg status? För det har den. Ja, det frågar en av de få som tycker att den är lika bra som alla andra, kanske till och med bättre när den är som bäst. Men det är klart att jag har också funderat på det. Ja. Och det är väl så att det har med två saker att göra, tror jag. Det ena är tre saker egentligen. Gud. Och en sak är att den tredje som jag kom på sist är väl att det skrivs ofantligt mycket skräp inom science fiction. Som skämmer hela genren. Nu gäller det faktiskt alla andra genrer också när jag tänker efter ännu mer. Ja, så att vi tar bort dem också. Eller hur? Ja. Men de två att dels att all genrelitteratur har låg status. Det gäller inte bara fantasy. Det gäller även fantasy. Det gäller även erotisk litteratur. Det gäller även i synnerhet skräcklitteratur. Det gäller även deckare.
Att alla de här genrerna måste liksom leta sig in i de vanliga hyllorna med någon slags, komma med någon slags flagg att jag kanske ser ut som en genrebok, men jag kanske ser ut som en deckare, sa Sjöwall Wahlöös böcker, men egentligen är det samhällskritik. Eller egentligen är det en historisk analys, eller egentligen är det någonting annat. Och det... Så det är ett av skälen Det är till att absolut science ett av fiction skälen. skulle ha låg att det är Ja, all genrelitteratur är inte lika fint. Nej. Och skälet till det tror jag är att de som bestämmer vad som är fint och inte i litteraturen egentligen inte älskar litteratur. Det finns två typer av läsare. Det finns liksom de som börjar läsa som barn, man är liksom konstiga ungen i klassen och man hittar en flyktväg in i bibliotekets bokhyllor. Oftast är det ett bibliotek. Och där öppnar sig andra världar. Alltså där man inte längre är den konstiga. Världar som är så konstiga att man själv är den normala. Och det gör världen mycket större och sen så fortsätter man med det bara. Det är alltså den naturliga lustläsningen. Det är en av läsarna. Ja, men de som bestämmer åt oss vad som är fint och inte, de är i regel intresserade av fotboll eller hockey eller höjdhopp eller något sånt tills de är 18-19 och kommer på att jag blev ju ingen elitidrottare, jag ägnar mig åt litteratur istället, det verkar mycket lättare. Och då börjar de inte med liksom Jules Verne eller de tre musketörerna eller Tintin eller Robinson Crusoe, utan de börjar med Samuel Beckett. Och då John Steinbeck. Ja, i bästa fall. Det är lite för kul. Det ska vara tråkigare. Kafka och Beckett ska det vara. Och då fattar man aldrig poängen med lustläsning överhuvudtaget. Och de har bestämt att science fiction inte är okej. För det är liksom helt... De fattar inte grejen. Nej. För det är kul. Man ska börja läsa när fantasin är stor, när gränserna är sköra, så att säga. Ja. Det är min köksteori. Ja. Du skriver ju också att det håller på att hända någonting. Alltså Nobelpris till författare och som Doris Lessing och Kazuo Ishiguro och sådär. Alltså är det små steg. Ja. Suckar jag fram. Ja, det är det absolut, men jag vet inte om det är... det håller absolut på att hända, men det är inte det viktigaste som gör att science fiction håller på att få en förändrad status. För det håller den på att få? Ja, det tror jag nog faktiskt. Och det beror väl dels på den så kallade läskrisen. Att det påstås att folk slutar läsa, vilket jag tror att folk som jobbar i till exempel en bokhandel inte håller med om. Men då är allt som är tryckt på papper som kan få fantastiskt i sig, vad den är. Och då åker science fiction med på köpet. Vad gör science fiction som inte vanlig litteratur eller annan litteratur då, eller finlitteraturen gör? Den ställer ju den här som självklara frågan som jag tror att all litteratur egentligen ställer, fast på olika sätt. Men science fiction ställer väldigt, väldigt tydligt. På samma sätt som fantasy också ställer väldigt, väldigt tydligt. Nämligen, tänk om det var så här istället. Tänk om det inte var som det är. Tänk om det var så här. Det är väldigt kul. Det är väldigt nyttigt också för våra hjärnor att föreställa sig att saker och ting skulle kunna vara på ett annat sätt. Men jag bara för att gå tillbaka till med status. Så det som har hänt som förändrar, det är inte de här Nobelprisen i första hand tror jag, utan det är någonting som är mycket viktigare i vår värld, nämligen ekonomi.
Alltså att det är filmindustrin har gjort det till alltså big business med science fiction. Och då blir allting som omsätter stora pengar tas med automatik på stort allvar. Jag menar, Även om det är underhållning? Ja, gud. Det behöver inte vara allvarliga filmer. Det behöver inte vara allvarliga filmer. Allt som har liksom en riktig budget är allvarligt, även om det är underhållning. Ja, produkten är allvarligt menad, men det är för underhållning, eller alltså är budskapet allvarligt? Nej, det måste det inte vara. Det måste det absolut inte vara, för att i en ekonomisk värld så är budskapet alltid pengar. Men det där visar sig kanske, om man tar systergenren fantasy, så visar det sig med Harry Potter, att Harry Potter var ju jätteviktiga böcker, alltså socialt sett, för att det fick en massa människor att ta fantasy på allvar. Och förstå att dels att det var en ekonomisk kraft, men också att det var en kraft i människors liv. Helt plötsligt var det en hel generation svenska barn, som faktiskt lärde sig läsa engelska, bara för att de inte hade tålamod att vänta in översättningarna. Och ett bevis, ett horribelt bevis på att det är allvar, är att man gav ut nya upplagor av Harry Potter-böckerna med så kallade vuxenomslag. Man gav ut för att man upptäckte att det finns ju en massa vuxna som läser, som gillar Harry Potter lika mycket. Men de skäms för att sitta med de här färgglada omslagen som blänker och hoppar och skuttar. Så att de vill ha så bra vuxenomslag så det ser ut som de läser en riktig bok. Det är sant. Alltså. Ja, det är absolut sant. Och det är något bra, eller? Att fler läser. Jag tycker det är urfånigt. Man kan ju diskutera hur man ska respektera det, men det är bra om folk läser. Så jag tänker, det här tänkte jag inte på den tiden jag själv försökte driva ett litet science fiction och fantasy förlag en gång i tiden. Då hade jag blivit helt chockad av vad jag kommer att säga nu. Men jag tycker egentligen att det var bättre förr. när science fiction och fantasy fick vara lite mer i fred. Jag tror inte Big Money är så himla bra för genren. Nej. Det där, Kristoffer, kan ju vara en sån där grej som folk kan tycka. Det är typiskt de som kan mycket om det, som nördar lite, och när vi börjar komma åt det, då vill de inte ha med det att göra längre. Nej, du får gärna. Jag förstår vad du menar, men jag är nog jättegenerös så. Men det är just vad som händer när det blir liksom industrier, när det blir vinstdrivande, att det kommer en annan sorts tänkesätt i att man tänker på hur kan vi göra det här rationellt och ekonomiskt och så. Men bara läsandet är helt okej. Alltså, Grå gubbe 57, läs gärna fantasy, men läs Grå gubbe 63. Titta på mig. Läs barnversionen. Ja, alltså den är mycket, det spelar ingen roll hur omslaget ser ut. Men Grå gubbe 63 kastar sig över den nya Catherine Rundell och allting sånt. Så att absolut. Det får vi. Ska vi gå över till Asimov? Ja, är vi inte där? Ja, ännu mer. Ja. Jag tänkte vi skulle närma oss. Ja. Det här handlar ju om honom också. Ja, det är en slags, kan man säga, det du skriver i sikt. Liksom ett anslag, ett intro, en beskrivning som är fascinerande för mig och som tar oss vidare in i det här som du säger i princip att vill man förstå science fictions idéhistoria så måste man förstå Isaac Asimov. Vem var han? Och vad menar du med det? Jo, science fiction hade ju funnits sen, det beror på hur man räknar, alla räknar på olika sätt, men som en egen litteratur från slutet av 1800-talet kan man väl säga. Så att den går ju redan då hand i hand med
upptäckten av nya världar och teknik och så vidare. Och det är ju ingen tvekan om att Jules Verne, den franska science fiction-författaren, dels skapade ganska mycket av genren, men dels också faktiskt förutsa riktiga tekniska landvinningar. Jag menar, resor till månen, flygmaskiner, helikoptrar, ubåtar och så vidare. Och så vidare. Innan det finns i verkligheten så finns det hos Verne. Så det gav ju genren, som sen växer under 1900-talet, någon slags koppling till vetenskapen. Mer science än fiction. Att de på något sätt går hand i hand och tittar på varandra faktiskt. Men också ser in i framtiden nästan då. Det var lite så man såg på det då. Det är lite så man ser på det. Man beskrev ubåtar, sen kom ubåtar. Ja. Och det där är science fiction som uttryck betyder ju också att det där finns inte nu, men det kommer att finnas. Inte det skulle kunna finnas, utan det kommer att finnas. Som om allt vi beskriver, allt vi kan, bara genom att vi kan beskriva det, så kan det finnas. Vilket löfte. Ja, eller hur? Eller hot. Och det där försiggår ju ganska mycket i en slags undervegetation, litterär undervegetation i såna här tidskrifter med jättegrälla omslag och så vidare. Tills jag skulle säga att Asimov är en av dem som förändrar genren, gör den mer vuxen och mer på ett sätt rumsren. Och han verkar ju i nästa ålder, alltså av gigantiska tekniska landvinningar och också fysiska upptäckter och astronomi och rymdäventyret. Och han är också hela tiden steget före. Jag menar, vi har den här novellsamlingen Jag, Robot. Robot fanns redan som ord. Det skapades av en europeisk science fiction-författare som är Karel Čapek. Jag tror jag säger rätt. Men Asimov systematiserar roboten som litterärt ämne och som skapar reglerna för hur en robot ska vara och hur den beter sig och vad den har för möjligheter och gränser och så vidare. Och så gör han med väldigt mycket. Men fortfarande så är stiftelsen trilogin som när Asimov var klar inte längre var en trilogi utan som omfattade 14 böcker. Utökad trilogi. Ja, utökad trilogi. Är lite sådär mönstergivande för hur en riktig science fiction-bok ska vara. Den ska vara jättetjock och den ska innehålla imperiers uppgång och fall, och den ska omfatta inte bara världen utan hela kosmos helst. Galaxer är liksom ingenting. Det här är ju en sak som jag tycker var fascinerande när jag läste din beskrivning av den här stiftelseserien. Alltså, som om rymden bara vore romarriket fast i större skala, besatt av makt och erövringar. Ett romarrike som bara fortsätter breda ut sig i tid och rum, ständigt sysselsatt med att utvidgas ända till det kollapsar. Ja, det är hans, det är bara... Ja. Och på något trovärdigt, fylligt, substantiellt sätt så bara det sväller. Ja, det sväller. Det är Asimov. Men det är också så det gäller även andra sådana här, Dune till exempel. Ja. Och nu är ju inte det
science fiction men utan fantasy, men George R. R. Martins Järntronen. Det har också uppenbara kopplingar till romarriket. Att det finns där som någon slags mönster i oss för hur imperier ska bete sig. Men är det också så, jag fattat det rätt, att Asimov handlar också om ruinerna, eller snarare kollapsen, när det förgörs, när det tar slut, och vad som händer efteråt? Ja, och det är jätteintressant, för jag vet inte om han själv skulle ha beskrivit det så. Eller om han själv var medveten om det. Att det var så tydligt hos honom. Och det tycker jag är det inte minst intressanta med honom. Att här har vi en människa som är på något sätt förkroppsligar den amerikanska drömmen. Alltså 1900-talets amerikanska dröm. Som kommer som flykting från det allra armaste Östeuropa. En av dem som de här orden på Frihetsgudinnan är skrivna för: "Kommen till mig alla ni världens fattiga och förtrampade." Han är verkligen en av dem, hans familj. Och de slår sig ner i judiska kvarteren i New York. Och han gör den här, först lyckas skaffa sig en utbildning, förstklassig utbildning, och blir en forskare, en vetenskapsman, och sen gör han ytterligare en karriär och blir en av de mest lästa författarna. Och respekterad och tagen på allvar och inbjuden till kongresser och konferenser och frågad: vad tycker Dr. Asimov om det här och hur kommer det att gå hur är det med atombomben och hur är det med framtiden? Så betraktad som en klok farbror, orakel. När någon som håller på med science fiction blir ganska respekterad. Ja, absolut. Jag tror att hans bakgrund som vetenskapsman absolut gav honom viss gravitas i det där. Men rimligt kanske också. Och polisongerna naturligtvis. Ja. Vi borde egentligen visa polisongerna. Googla dem. Ja, googla polisongerna. Så fylls skärmen. Ja, det gör de. Men att han ändå inte ger sig. Alltså att han nöjer sig inte med den här framgångssagan som ju finns, som han ju berättar själv då. Alltså människans, som ju bygger på möjligheten till ständig expansion. Det är det som är den amerikanska drömmen. Att man kan alltid, the frontier går alltid att flyttas lite till. Det finns alltid rum för lite mera tillväxt, lite mera vinst. Det finns alltid plats för lite mer. Och han driver det. Det finns alltid en möjlighet också. Ja, det finns alltid en möjlighet. Tankesättet är ju så superamerikanskt på det sättet, att det finns alltid en möjlighet. Ja. Positivism på det sättet, optimism. Absolut, och han är ju en affischpojke för det. Han är ju ett prov på att det faktiskt är så att bara man tror på sig själv och arbetar hårt och är flitig och hedrar sin fader och moder, så kommer det att gå så där bra. Men han driver det lite till. Och lite till och lite till och lite till. Han ser vad händer om vi kör det här resonemanget hela vägen. Jo, då kollapsar det. Då går världen under. Och det bygger ju på, han är ju vetenskapsman, så det bygger ju på termodynamikens andra lag. Ja. Nämligen att till slut kommer allting att stanna. Så en del av det som du fascineras kring och som du tycker man ska känna till kring honom, det är just det. Hans bakgrund, där han ju tog sig från ingenting till en hög position och respekterad position. Och han glömmer aldrig riktigt det. Och med den dynamiken å ena sidan. Å andra sidan, när han skriver och när han spanar, så spanar han framåt mot när vi kör slut på resurser. När vi förstör vår planet. Absolut. Och det är ju, jag blev väldigt förvånad när jag läste att just den här novellen, om vi landar i den sista frågan, att det var hans egen favoritnovell. Jätteförvånad. För att den är och den är ändå skriven, det är inte så att han slutar skriva efter den här.
Den är skriven 1956. Han fortsatte. Egentligen så slutade han väl skriva alltså fantastiska saker, men han fortsatte skriva. Så det var inte så att han insåg de här sakerna och sen gav upp. Men den driver ju allt det här till sin absoluta spets. Och på bara 9 sidor. Det är ju vad som i stiftelsen-trilogin är ju vad det behövs för att snyta sig. Så att, som skildrar biljoner år. Ja. Men den här är ju då någonting, det är ju komiskt eftersom den handlar om termodynamikens andra lag. Men den är energisnål på det sättet. Ja, den berättar hela novellen är energisnål. Hela, inte bara mänsklighetens utan hela skapelsens historia på 9 sidor. Isak Asmussen, sista frågan. Från 56 sa du, översatt och publicerad på svenska först nu. Wow, vilken grej. Det är fantastiskt. Det är kul. Ja, det är jätteroligt. Vi har gjort det i sikt. Och med ditt förord och dina tankar kring det. Jätteroligt. Du var på tiden, eller? Ja, det tycker jag. Nu skrev han då flera 100 noveller. Men... Ja, alltså 380 noveller. Ja. Men alltså, det är ju... för att vara en människa som framför allt tror jag är berömd för stiftelsen, alltså för omåttlighet, så är han ju, tycker jag, bäst som novellförfattare. Den sista frågan, Isaac Asimov, finns i sikt nummer 4. Det är lite specialrymdtema också, men det är mycket, mycket annat i den här. Din utmärkta introduktion till hans författarskap och tematiken kan man också läsa om i denna. Följ oss gärna, likea om ni vill. Tack Kristoffer för att du kom hit. Jättetrevligt att träffas. Tack för att ni har lyssnat och tittat. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.